Gott. Två. Kör. Invändigt ett Melby Ironman som är i ledning för nummer tre Playing Tricks, galopp för nummer två Piemonte. Som tredje häst är det fyra Furious Rain, sedan åtta Fort Knox, sex Osterch. Diskarserad häst nummer två Piemonte, Peter Ingves. Ur första kurvan så leder nummer ett Melby Ironman före nummer tre Playing Tricks. Liten lucka till nummer fyra Furious Rain. Sedan är det åtta Fort Knox. Sedan har vi sex Osterch, fem Ubiquarian Face och sju Boos. Leder gör nummer ett Melby Ironman. Följs i rygg av nummer tre Playing Tricks. Lite längre ner som första häst i andra spår nummer åtta Fort Knox har invändigt fyra Furious Rain. I andra spår sedan nummer sex Osterch. Avsluta gör nummer sju Boos och fem Ubiquarian Face. Nummer ett, Melby Ironman med nummer tre Playing Tricks i rygg. Då galopperar nummer åtta Fort Knox. Ett, Melby Ironman före nummer tre Playing Tricks. 1000 meter är en 15,8. Vi bara sista varvet med ett Melby Ironman i ledning. Har närmast tre Playing Tricks. Första häst i andra spår sex Osterch. Sedan är det invändigt fyra Furious Rain i andra spår nummer fem Ubiquarian Face. Avslutar ju sju Boos. Hästarna ska strax ut på sista bortre långsidan med ett Melby Ironman före tre Playing Tricks. I andra spår sex Osterch. Invändigt är nummer fyra Furious Rain. Då angriper nummer fem Ubiquarian Face. Nummer ett, Melby Ironman, före tre Playing Tricks. Fram i andra spår nummer fem, Ubiquarian Face. Ut i andra spår också nummer tre Playing Tricks. Då är det fem, Ubiquarian Face i tredje spår. Fram ryggledan för nummer fyra, Furious Rain, femte häst, sju Boos. Drygt 400 meter återstår. Ett, Melby Ironman med tre Playing Tricks nät på utsidan. I rygg på ledan fyra, Furious Rain. I tredje spår fem, Ubiquarian Face som femte häst, sju Boos. På väg in på upploppet då med ett Melby Ironman i ledningen. Ett Melby Ironman leder, då kommer luckan för fyra Furious Rain mitt i banan, fem Ubiquarian Face. Ett Melby Ironman, fyra Furious Rain, längre ut fem Ubiquarian Face. Ett Melby Ironman, fyra Furious Rain, kommer närmare och närmare sista biten, men det är ett Melby Ironman.